Jag valde barn och fritid för att jag ville ha en praktisk utbildning med många utvägar i framtiden och jobba med människor. Det bästa med BF är att vi gör mycket både praktiskt och teoretiskt. Vi har praktik ungefär 4 veckor om terminen. Och vi sitter inte bara vid skolbänken utan vi är mycket ute också. Det bästa med att plugga på Karlsund är att det är en väldigt öppen skolmiljö. Det är väldigt vitt och fräscht. Och, ja, sen är det mycket härliga människor på skolan och man får den hjälp man behöver av lärarna.